Ja, Djurgården Elfsborg sitter och väntar som vanligt på, ja. Ja, vad tror vi? Ska bli kul att se. Jag hoppas att det blir lite inhopp av de nya. Och jo, jag tror att det blir 2-1 till Djurgården. Fallenius gör mål igen. Ja, vad tror vi? 1-5. Det blir 2-1 till Djurgården. Fy fan vad bedrövligt. Det blir en kortfilm. Det blev en promenad i skogen istället. Jag är tvungen att varva ner eller varva upp eller vad fan man ska säga. Bedrövligt. Fy fan.